This is where my mom ville ha disse ballongene. Hva tror du de skal gjøre da? Ja, virkelig. Bare de ikke skal ramle av det. Det håper jeg. Nå jeg også. Se vad det vinglar då. Ska de klättra ner eller ska de hoppa nu? Hoppa. Oj. Fytti racka. Jag sa det, du får på mig. Det är inte lurt att man har hodet sitt så länge nede. Nej.